Men så kommer det till Weisshörna efter 63 minuters spel. Och när Manoja har boxat ut så kommer chansen för Paulus Roja och Åtvidaberg reducerad till 2-1. AIK tappar nu kontrollen på matchen. Kommer loss från Tobias Kran. Roja är spelbar, får bollen, skjuter. Mattias Asper är på, den tar i ribban och Jesper Westerberg är på. Och det började bra för Åtvidaberg. Efter bara 3 minuter kom Paulus Roja loss och kunde skicka in bollen bakom Viktor Noring, finländarens 6:e mål för Åtvidaberg. Efter 6 minuter spel, en duell på högerkanten. Harry Saragitinac kommer loss från Tobias Kran. Roja är spelbar, får bollen, skjuter. Mattias Asper är på, den tar i ribban och Jesper Westerberg är på bollen på mållinjen. Men då är det redan blåst för mål och bollen är inne, här. När Westerbergs högerfot sparkar ut densamma. Perfekt start för Åtvidaberg. Paulus Rojas 7:e mål i årets allsvenska. Det är 1-0. Men så kommer det till Weisshörna efter 63 minuters spel. Och när Manoja har boxat ut så kommer chansen för Paulus Roja och Åtvidaberg reducerad till 2-1. AIK tappar nu kontrollen på matchen. Kommer ett hemmamål också precis före halvtid. Det som först såg ut som en helt misslyckad frisparksvariant gav till slut läget för, just det, Paulus Roja. Perfekt inlägg utav Jesper Arvidsson. Och finländaren kunde göra sitt 3:e allsvenska mål. Det var kvitterat 1-1 precis före paus. Och Paulus Roja hade bara varit inne på plan i 2 minuter när han blev frispelad från Oskar Möller. 3-0 där. Första allsvenska målet för